dagar som dessa kräver arbetsskor som står emot vatten. Vår nya modell Norvik är helt vattentäta terrängskor med en grovmönstrad syra. Perfekt för krävande arbetsmiljöer. Dessa skor är grymt sköna med en stötdämpning inspirerad av löparskor, vilket gör att de kan gå på hårda underlag utan problem. Dessutom har de en snabbsnörning och väger nästan ingenting. De har en säkerhetsklass S3 med en glasfiberhätta fram till och spiktrampskydd. Känn skillnaden i varje steg med Norvik.